Hej allihopa, jag heter Patrik och för er som inte sett min förra film så går det helt okej att följa med idag. Jag tänkte att vi skulle börja med att göra ett litet program i mikrobit. Det är alltså till de här små grejerna som går på ungefär en 200-ring. Ingenting jag är sponsrat av, men jag har lite lätt börjat att använda dem i år i min undervisning och skulle vilja dela med mig lite av det. Och idag är tanken att vi ska göra en liten namnskylt med lite extra klickfunktioner på helt enkelt. Så det vi kommer att använda oss av idag är helt enkelt, nu ska vi se här, den här LED-en, LED-matrisen här och klickknapparna. Jag skulle säga att när jag har haft mina lektioner i mikrobit så är det här en av de första sakerna jag gör med eleverna. Så en perfekt liten mikrouppgift som eleverna kan pilla vidare med själva sen och ha riktigt kul med helt enkelt. Så vi är inne på hemsidan igen här, mikrobit.org för de som vill hitta hemsidan ordentligt. Kommer hit, klickar på Let's Code. Och den vi kommer att använda oss av här, det är blockeditorn. Så blockeditorn ligger här nere och så trycker man bara på Let's Code. Och vi är inne i blockeditorn. Då ska vi se här. Vi ska rensa. Så, tanken är att vi ska göra en namnskylt helt enkelt. Och i och med det här så tänker jag också att vi ska kolla lite på skillnaden mellan de här två funktionerna, start och forever. Och har ni inte dem, att de är helt borta, så det är helt enkelt bara att trycka här under basic. Och så har ni start. Och ni har forever. Och de här som sagt, de går att flytta och dra runt lite precis som man vill. Ja, en namnskylt, den skriver ju oftast, där har man ju oftast sitt namn. Så det vi behöver göra först nu, det är att helt enkelt programmera in så att vi har vårt namn på något sätt. Och enklaste sättet via Mikrobit, det är att gå in här i Basic. Och så har vi någonting som heter Showstring. Och Showstring betyder helt enkelt visa text. Så vi tar helt enkelt den här, drar ut den. Men släpper vi den bara på det här sättet så kommer vi liksom inte att kunna, den kommer inte synas i Mikrobiten på något sätt. Så det som är det vi behöver göra nu, det är att koppla den antingen till on start eller forever. Så att för enkelhetens skull så kan vi sätta in den i on start. Kommer dröja en liten stund här och så börjar vi se att mikrobiten kommer att visa upp hello. Och det kommer alltså bli på den här matrisdelen, den här alla de här LED-ljusen. Men det var inte hello vi skulle göra, i alla fall jag tror det är väldigt få av er som heter hello. Så jag vill självklart byta namn. Så att jag kommer att gå in här, där det står hello, och bara klicka, markera och ta bort. Jag heter Patrik, så jag kommer skriva dit mitt namn och bara helt enkelt trycka enter. Det är en bra sak nu att tänka på att heter man till exempel Björn, så kommer ni se här att öet kommer inte att visas upp. Den kommer bli, gå igen här, så. B, J, någonting, R, N. Och det här är på grund av att mikrobitsen inte kan visa Å, Ä och Ön. Eller apostrofer eller liknande saker. Så att ett väldigt enkelt brittiskt språk är vad de här klarar av att visa upp. Så vill man heta Björn på den här så skulle man till exempel kunna skriva Bjorn. För att Bjorn funkar. Så, bra. Skriver in Patrik här. Och den visar texten en gång. Och sen är det tomt. Och det är inte bra, för om man vill ha en namn eller namnskylt så vill man gärna ha liksom att namnet visar sig hela tiden, för annars så är ju namnskylten ganska värdelös. Så det vi helt enkelt nu kan göra för att få den att visa hela tiden, det är att dra över den till den här forever istället.
För skillnaden här mellan OnStar och Forever är helt enkelt att om du kör den som heter OnStar, det är att den gör den här koden precis när den börjar. Och behöver inte göra det mer så är det klart. Forever gör den från du startar mikrobiten tills du stänger av den. Den kommer köra den om och om och om igen. Har den inget annat att göra så kommer den gå tillbaka och köra, köra namnet igen. Men nu har vi ju någon namnskild som är rätt cool och det står ett namn. Men det är ju för mig så tycker jag att vi faktiskt också ska använda de här knapparna vi har. Vi har en A-knapp och en B-knapp. Sen är det så också att man kan lägga in en funktion där man trycker båda två på en gång. Så man kan tänka sig att vi har två typer av knappar här. Man kan trycka på A-knappen, man kan trycka på B-knappen och man kan trycka på båda knapparna. För er som har en mikrobit i handen och kollar lite så ser ni också att ni har en knapp här bak. Den knappen är lite speciell, den startar helt enkelt bara om mikrobiten. Så att jag tänker så här, vi ska i alla fall lägga in en funktion på en av knapparna. Så jag går helt enkelt till, eller så här, för att vi ska kunna lägga in någonting så behöver vi göra något som heter ett input. Ett input i dataspråk är någonting som går in utifrån. Och ett input är till exempel i det här fallet att jag trycker på A-knappen. Och om vi tittar här då i listan så har vi en punkt här som heter input. Trycker vi på den så har vi on a button. Om man trycker på en knapp. Vi har shake. Och sen har vi lite andra nivåer här. Det finns lite ljusnivåer, acceleration och så vidare som vi kommer komma till senare. Men jag tänker mig i det här fallet att vi tar den här input on a button. Så och trycker man här då har vi att man kan välja knapp A eller knapp B eller A plus B. Alltså om man trycker A, B eller A plus B. Jag tänker med det här fallet att vi bara ska köra punkt A. Och vad säger som om vi lägger in en liten symbol som visar som jag trycker på en av knapparna. Ett litet hemligt budskap skulle också kunna vara ett alternativ här. Men ofta så brukar eleverna tycka att det är väldigt kul att få in någon liten bild eller något som visas. Så för att det gör det så enkelt som möjligt, trycker på Basic här. Och sen finns det två sätt att göra bilder på som bara visas enkelt. Vi har Show LEDs och vi har Icon. Jag tänker mig helt enkelt, idag så använder vi oss av Icon. Sätter in Icon där. Helt enkelt vi drar ut den och sätter in den. Och så fort jag trycker på den här knappen och texten är klar, alltså det kommandot som den kör just nu, så kommer det ett hjärta att synas och sen jobbar den vidare. Men jag tycker inte det här är särskilt snyggt i alla fall. För jag trycker på knappen så kommer hjärtat och sen så börjar pet på direkten. Och det är oavsett om jag byter till, vad ska vi ta, smiley face här. Så skulle jag byta till smiley face. Samma sak, trycker på knappen, väntar tills texten är klar, så kommer smileyfacen och sen så fortsätter texten liksom trycks undan. Och det ser ju inte så jättesnyggt ut. Och då finns det ett kommando som heter clear screen. Och är det så att vet jag vad ett kommando heter eller ett block heter och jag inte riktigt vet vad jag ska hitta det här i, så kan jag gå upp och söka här uppe. Så jag går helt enkelt in här och trycker clear screen och så kommer den där uppe. Och så kan jag helt enkelt dra ut den därifrån. Vill man veta vart den ligger sen så kan jag ju se att den var blå. Trycker under blå här, ser att den inte finns här. Men det finns en underflik också med lite mer avancerade kommandon som heter more. Och under more så hittar vi clear screen. Vi drar ut clear screen. Sätter dit den under den här bilden. Och
när jag trycker knappen. Så kommer smiley face och det blir tomt. Vill jag ha att det ska vara lite längre paus? Finns det en som heter paus? Och det här är då i millisekunder, så matten här blir ju ganska rolig. För då kan man ju till exempel jobba med hur många millisekunder som går på en sekund, om vi vill ha en sekunds paus och så vidare. För enkelhetens skull nu så kanske jag lägger in 200 millisekunder här. Lägger in den efter clear screen. Kan jag prova att lägga efter före om man vill. Jag tänker att jag lägger den efter. Trycker på knappen. Och pausen efter blir lite längre. Lägga 1000 där istället. Väntar in. Trycker på knappen. Så blir det en liten större paus. Så helt enkelt, pauskommandot gör att den väntar tills den börjar med nästa kommando. Det är lite så här uppehåll. Här brukar jag, i alla fall när jag har haft lektioner här, ha en liten paus. Så att här är sånt här typiskt, ett jättebra tillfälle efter en presentation att säga, vad mer kan man göra? Till exempel, vad händer om jag lägger till en knapp till? Kanske vi vill ha att vi ska göra en egen bild när den här visas. Kanske vill ha någonting som ser ut så här när jag trycker på B-knappen. Eller, vad händer om jag lägger in två bilder här? Det kan också vara en sak man kan prova med. Alla de här sakerna är grejer som eleverna kan få prova sig fram vid, som man kan ha som lite extra frågor helt enkelt. Samma sak. Den där kan vara en spännande grej att redan nu presentera. Jag tänker att vi kommer använda den här för att bygga upp en tärning i en senare uppgift. Men det är precis som, om vi tittar här nu så går den att skaka på. Men det är precis som med den andra. Så till exempel så kan jag gå in där, lägga in ett argt ansikte där. Så när jag skakar på den. Och namnet är klart. Så blir det ett argt ansikte som kommer fram. Det var allt för den här lektionen. Hoppas den har hjälpt lite. Så syns vi helt enkelt i nästa. Ha det så bra. Och lycka till med ert mikrobittande. Och så glömmer man självklart en viktig detalj när man sitter där och redigerar filmen. Vi ska ju självklart få in programmet i mikrobitten också. Annars så har vi liksom bara gjort halva grejen. Så återigen, för er som var här sist, kommer ihåg det här. Men som en liten refresh för er nya, så går vi ner här i spara-fliken. Och vi kallar väl den här för namnskylt, helt enkelt. Trycker på spara eller ladda ner. Jag trycker på spara. Filen kommer hit. Trycker på den. Det kanske kommer upp lite såna här grejer. Vi kan bara trycka på välj app. Bort med det. Vi provar igen. Ladda ner. Pilen upp istället. Jag skulle rekommendera det här. Visa i mapp. Helt enkelt därför att. Då får ni mappen upp. Och det blir mycket lättare att jobba i. Har du Mac så ser det någorlunda likadant ut. På Chrome-datorerna. Lite annorlunda. Men i stort sett likadant. Har du någonting annat? Bra fråga. Men som jag rekommenderat tidigare, på Windows, Mac eller Chrome-datorerna funkar det här jättebra. Så tryck på visa i mapp. Och här ser vi då den lilla filen. Och här är det därför att det är så jättebra att döpa filerna så man ser vilken det är. I alla fall, jag laddade ju ner min två gånger så det finns en med parentesrätten där jag tänker välja den. Nu ser jag inte min mikrobit här och det är därför att jag inte har kopplat in den till datorn än. Så helt enkelt en helt vanlig kabel. Micro-USB heter de, om jag inte minns fel. Kopplar in mikrobiten i datorn.
Och har du kopplat in den så märks det, för då börjar den att lysa och göra beroende på vad du programmerat in den redan att göra. Rulla ner här i listan och här, vips, här ser du mikrobit. Ta filen, dra över den i mikrobiten. Och det du kommer se nu är att mikrobiten börjar blippa lite medan du för över. Och det som händer nu är att den tar bort det gamla programmet och lägger till det nya. Vips, vi har programmet inne. Och precis som det var om vi trycker på A-knappen. Så ska ett hjärta komma fram. Så, det var allt för mig. Ha det så bra och lycka till med ert mikrobitande. Hej då!